Same, same, but different. Att vara lik, att något liknar varandra, är besvärligt. I klassisk medeltidsfilosofi så ställs problemet, hur kan saker och ting vara lika? För om saker och ting är lika, så är de inte olika, utan då är de lika och då är de samma sak. Så identitet finns. Eller så är det olikhet. Men vad är likhet för någonting? Det ledde till de största striderna bland de som funderade under medeltiden om filosofi. Mellan realister och nominalister. Och frågan var om det verkligen finns någonting, typ människor. Ett begrepp, eller snarare begreppet människan. Om det så är det det som är det reella? Eller är det så att människan är inte bara ett namn och så finns du och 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 du. Allt sammanställt som ett problem om same, same but different. Hur ska det kunna vara när saker och ting är lika och inte identiska i alla fall? Nu ska vi inte alls gå in i medeltidsfilosofin. Det är inte därför jag är här, va? Utan jag ska säga att istället för att diskutera det som metafysik så diskuterar vi det som ett hanteringsproblem. Okej, saker och ting är inte riktigt likadana, men ändå väldigt likadana, men de är inte identiska och sånt. Hur i all världen hanterar vi det? Som människor i konkreta situationer när vi ska förstå saker och ting, när vi ska agera saker och ting. Det är det jag ska prata om utifrån biologierfarenhet. Fram till för ett år sedan ungefär har jag varit professor i genetik i Lund, naturvetare, alltså inte medicinare. Och det har jag varit i 25 år, just evolutionsforskare är jag och sånt. Så det har jag erfarenhet av. Jag ska ta två exempel. Ett från så att säga vetenskapshistorien och ett från vetenskapen. Och sen så ska vi dra lite slutsatser från dem. Och det kommer nog ta sina 45 minuter ungefär. Och sen får ni lov, ni får avbryta mig, ni får lov att ställa frågor och ni får bära upp mig om jag trillar ner. Och så där vill jag ska försöka att inte göra. Ja, så är det. Och så är jag klar att köra. Ska vi kolla ljudet först innan jag börjar med första exemplet? Ja, då kör vi det. Första exemplet börjar nästan på nyåret år 1900. Ett par dagar in. För då är tiden mogen. Det tiden är mogen för är för botanister att göra vetenskap. Och vetenskap i den betydelse ungefär som fysiker tänker på att göra vetenskap. Nämligen att göra ordentliga experiment. Räkna. Ställa upp siffror och liksom hålla koll på siffror. Det har tagit lång tid för botaniken. Sådana som Linné gjorde aldrig tabeller. Då är vi alltså 1700-talet, mitten på 1700-talet. Va? Långt in på 1800-talet. Botanister, de kunde korsa ting och de kunde skörda ting. Och de kunde liksom titta noggrant med mikroskop eller lupa om det fanns hår på blad. Men de räknade inte speciellt. De gjorde inte försök, säger jag. Men när man kommer till kring 1900, då är vetenskapen så att också botanister börjar göra det. Och en av de främsta heter De Vries, var holländare, hade mycket kontakt med Tyskland, kommer från en bra familj, han far var premiärminister i Nederländerna. Duktig, har ganska många idéer om olika ting och han har korsat relativt närstående arter och han har hittat ett mönster. Han har hittat ett mönster att ofta är det så att skilt två arter åt man ändå kan korsa dem, så är det när man precis korsat ihop dem så känner man egentligen bara igen egenskapen från den ena föräldern. Men kan man sen korsa dem så dyker den förälderns egenskap eller den förälderns egenskap upp i avkommorna. Och då är det tre gånger så många av den som det var flest av där och mot en gång av den typen. Så det är 25% och 75%. Nu blir det inte mer genetik alltså. Det här var grundläggande tid. Det har att göra med dominans
och recessivitet, som ni nog lärde er, att där har funnits ett dominant anslag, där har funnits ett recessivt, det kommer ihop, det kallas att de är heterozygot. Och sen när man då har så att säga en av varje, har man två av de dominanta så blir man ju av den typen, har man en dominant, ett recessivt, ja då blir man också av den dominanta typen. Det är bara man får två av den recessiva typen som man blir av den sorten. Det har de Vries hittat i många korsningar, i många egenskaper. Han hittar också att egenskaperna uppför sig oberoende av varandra. Så har man till och med den där minoriteten 25% typ för en egenskap, så är det inte säkert att man gör det för någon annan egenskap. Egenskaperna som de där två hade, de uppför sig oberoende av varandra. Och det skriver han ner och han sänder det till en stor tysk tidskrift och säger liksom, wow, nu kan jag allt det här. Och han håller på att bygga upp till ett stort trevolymsverk som heter mutationsteori. Där mutation är lite annorlunda än vad vi tänker på mutation idag. Han sänder också iväg en kort sammanfattning till Compte Rendu i Paris, alltså Vetenskapsakademins lite kortare beskrivningar. Och det stökar till det, för det är faktiskt den som kommer ut först och kommer till en tysk, nu en tysk-tysk, som heter Karl Korens, som är väldigt duktig biolog. Han med, gör också många olika grejer. Och han har fått väldigt liknande resultat själv. Och känner sig liksom, och livet är besvärligt och allting sånt. Och sänder iväg alla sina resultat till den här tyska tidskriften med lite grejer som jag ska prata om sen med. Och då så naturligtvis, när han läser om det, så dyker det upp en österrikare som heter von Tschermak. Rötter ifrån det som vi idag kallar för Tjeckien och sånt där, ung jordbruksstudent, alltså på lantbruksuniversitetet, som också har gjort korsningar, hittat något motsvarande resultat och sänder till samma tyska tidskrift. Så att år 1900 dyker det upp alltså tre uppsatser om i princip samma väldigt oväntade resultat. Och varför är de oväntade? Jo, för nu har man i så där bort 25 år, ända sedan 1859, alltså levt i Darwins skugga. Var man vetenskaplig botanist och sånt, så brydde man sig ändå mycket om Darwins tankar om detta. Att de bäst anpassade, är det bra att ha håriga blad, så finns det kanske någon som har några få hår, så överlever de lite bättre för att de avdunstar inte så mycket vatten. Så får man lite fler hår och sen så får man lite fler hår. Alltså alla sådana där förändringar går långsamt, långsamt stegvis ifrån att ha liksom ett par hår per kvadratcentimeter till att ha tusentals hår. Och här plötsligt kom tydlig blomfärgsskillnader som nedärvs klart och redigt med hopp. Det där, med mutation kommer också liksom, som en sån här hopptanke. Så att det är verkligen mycket märkliga resultat. Och då är frågan, hur hanterar man, hur hanterar de här människorna, hur hanterar världen när samtidigt djupa insikter kommer under ett och samma år? Och svaret är, jo, man hanterade genom att uppfinna Mendel. Och det praktiska är ju att Mendel faktiskt hade funnits. Mendel, mycket fattigt född i just Tjeckien uppe i bergen, hade hamnat med tiden i Brünn eller Brno och blivit munk där, fått en fin utbildning i Wien där han lärde sig väldigt mycket fysik och en del botanik. Kom tillbaka till Brünn och blev lärare på realskolan och chef för klostret. Gör korsningar, skriver ihop sina resultat, ger ut 1865 är det va? Publicerar 66 i Brünn naturvetenskapliga sällskapsannaler sina ärtresultat. Och det är ju inte särskilt många som läste dem, inte ens på den tiden ute i världen. Det sändes ut totalt ignorans. Hände lite grann andra grejer gör detsamma. Men det fanns ändå i litteraturen, det gick att komma åt det här. Va? Och då är det någon, redan den här Korens, märker att herregud, detta är precis vad Mendel har beskrivit. Och som vi har glömt bort eller ignorerat i 30-40 år. Och det var Korens man, det var tvåan va?
Han säger till, om den första, när han skriver sin artikel om den första, han säger, åh, den första har inte brytt sig om Mendel, han har nog läst honom, han har fuskat, han har inte citerat honom. För det visade sig att i den där franska korta artikeln hade han inte citerat honom. Han hade gjort den i den längre tyska, han hade nämnt det, men han hade bara nämnt det lite grann, sådär. Så redan början var en gång så slogs de om det här med arvet från Mendel. Och det är ganska ordentligt studerat exakt hur den ena hade läst Mendel och citerat, hur den andra läst Mendel och citerat och den tredje citerat. Det är klart lite intressant, men det intressanta är vad som så att säga händer i världen. För det är så att lösningen på det här, tre stycken gör mycket liknande upptäckter. Att man istället förlägger det 30-40 år tillbaks, den fungerar jättebra. Det blir en delvis en konfliktlösningsmekanism. Det blir en, det är så att de Vries är inte populär. Det är väldigt svårt liksom att allmänt belägga, men allting verkar, det var den första som hade gjort de flesta studierna över väldigt många man. Han säger, ja, men Mendel, han gjorde ju bara på ärtor, men jag har gjort det på den arten. Han har verkligen gjort på massor med exempel, kan han belägga. Han tycker liksom att han har bredden, men Mendel hade bara gjort det så att säga i ett sammanhang. Men det bryr sig folk inte om. För de gillar inte de Vries, de gillar inte de Vries teoretiserande och så. Och det är mycket bättre att gå det där slaget. Det gäller inte minst för engelsmännen. Det är så att de blixtöversätter Mendel. Redan år 1900 är Mendel översatt till engelska. Och Bateson och Punnett och allt vad de heter där, i Cambridge i synnerhet och på John Innes forskningsinstitut, de läser Mendel, de kunde ju också tyska, men liksom, det är tillgängligt för dem. Så Mendel, det där som hände en gång, och kanske är det lite intressant att det ligger så pass långt tillbaks. Det är inte liksom generationen precis innan, det är inte så att han lever kvar eller någonting sånt där. Jag menar, han är verkligen död. Och så har det gått en god tid. Så här kommer liksom den andra grejen. Det blev en spännande och bra berättelse. Jag vet inte om ni märkte att jag var lite försiktig när jag pratade om Mendel som munk. Det blev ju liksom annars, om ni tittar i kanske era gamla läroböcker i skolan och så, liksom betonar man om detta om Mendel som munk i någon slags liten plats någonstans långt bort på 1800-talet går han och gör sina korsningar. Och det finns ganska gott om teckningar av en man i munkkläder som går där och gör sin äter. Mendel var chef för ett mycket stort, mycket, mycket rikt kloster. Han hade assistenter som gjorde försöken. Han blev med tiden chef, det fanns diverse bekymmer, skrivit lite om dem. Han blev bankdirektör i Bryn och gick oftast runt med liksom stark krage och sånt där. Och inte alls i någon slags fattig munkklädsel eller något sånt. Men det är en sån god historia om denna enkle munk. Så det gör en bra historia. Han gör vetenskapen, den blir bortglömd. Och sen är det de här tre som återupptäcker honom. Det här liksom, det är det som blir deras grej i historien av att vara återupptäckarna. Nu ska jag inte säga mycket mer om det, men det tål att fundera på som en intressant lösning av att hantera ett samtidighetsproblem och en likadan problem. Ganska precis bara för någon dag så började jag fundera över, finns det någon annan exempel på det här där man använder något som sig tillbaka i tiden? Och det närmaste jag kan hitta är Erik Satie. Nu tror jag de flesta av er hört talas om Erik Satie eller hört hans musik. Oftast lite märklig pianomusik. Gnostien är något som han skrivit och Gymnopedi och några andra. Det är egentligen hans mycket tidiga pianostycke som han skrev på 1880-talet. Sen blev han främst underhållningspianist på krogar i Paris och skrev sånt. Men hade en torr och mycket speciell personlighet. Och när det dyker upp en ny generation franska kompositörer
efter dominansen av Debussy och Ravel. Som först kallas de unga och sen blir Lessis. Och där är Darius Milhaud, där är Poulenc, där är Honegger och sen är det Aubrac och sen är det några andra som ingen egentligen känner till namnet av. Va? Och det är Cocteau som för samman dem. Och de associerar sig med Erik Satie som fortfarande lever och som tycker det är jättekul. Och så försöker alla utnyttja varandra i det här sammanhanget. Va? Och så kortsluter de generationen emellan av Ravel och Debussy. Och gör en torrare, aforistiskare, ironiskare musik till exempel. Och i liksom det sammanhanget sen så Erik Satie, han börjar om från början igen. Och går och skaffar sig en klassisk musikutbildning. Men skriver också Parade och andra nästan tidig surrealistiska verk och sådär. Det är det bästa exempel jag vet ifrån ungefär en konstnärsvärld där man utnyttjar inte bara en generation tillbaks utan två generationer tillbaks någon personlighet för att ge. Ganska snart gick det åt pipan med den här så att säga konstellationen och det Lessis bröts upp och allting sånt. Men det är det exempel jag kan påminna om där man har haft något sånt här. Ja. Det var idéhistorieexemplet. Vill ni fråga om det sen kan ni göra det? Jag fortsätter. För jag är ju inte bara intresserad av mitt ämne idé och socialhistoria utan också om biologi som sådant. Och nu går vi in i biologi som sådant och vi pratar om ögon och seendets evolution. Någon som påpekade, just det här har vi den homosexuella blicken i sammanhanget här va. Nu handlar det om blicken och seendet. Och då, bara så det är alldeles klart och tydligt. Jag är superdarwinist. Har alla år undervisat och undervisat mer om Darwin än någon annan på universitets i Sverige. Eftersom jag har gjort det i över 25 år. För alla nybörjarstudenter i Lund och sånt där. Så att allt som nu händer ligger mycket ordentligt innanför ramen av klassisk darwinsk teori. Och då är det så att vad har vi seende? Jo, vi har ju seende hos djur. Och de allra enklaste, primitivaste små maskarna eller någonting åt det hållet som har funnits så finns liksom varianter av dem fortfarande. Det är inte alls nödvändigt att de ser. De har i alla fall inte ögon alltid. Men det är också alldeles uppenbart att är man, även om man är grymt primitiv, så kan det vara bra att uppfatta ljus. Man kan liksom vara så att är jag i ljus så lever jag farligt. Jag kan bli uppäten eller sådär. Då gäller det att röra sig. Man vet kanske inte vad som är fram eller bak eller upp eller ner eller någonting. Man bara rör sig jättemycket till det man inte är i ljus längre. Och då är man stilla, då är det jättebra va? Tills det att strömmen eller någon annan tar ut en till ljuset igen och då rör man sig jättemycket. Och sådär, va? Så det kan vara bra att känna igen ljus. Hur gör djur när de känner igen ljus? Jo, på sin kroppsyta som kan vara bara ett par celler eller någonting sånt där. Så kan de ha en ljuskänslig fläck. Man måste ha, vad är ljuskänsligt? Alltså, djur har nerver. Så vi ska inte alls prata om nerver där att det går elektriska impulser. Det behöver inte finnas hjärnor, men det måste i alla fall finnas någonting som kan föra elektriska impulser från något ställe till de här musklerna till exempel för att kunna röra sig. Hur känner man igen ljus? Jo, alla djur känner igen ljus på ungefär samma sätt. Med rhodopsin, eller bara allmänt opsin. Ett sätt att ha ett protein med grejer i mitten, kommer in fotoner och så tjup säger det och så någonstans så blir det en laddning och så går det iväg en signal. Det var grovt uttryckt. Men det är ungefär va, som allt grönt tas emot av klorofyll eller något klorofyll liknande. Va? Det är också protein, någon grej i mitten, det kommer in fotoner, hoppar runt lite grejer och så kan man bygga upp socker. Ögonen här är, kommer in ljus, någonting händer, går iväg en elektrisk signal. Det är samma
molekyl som används. Oberoende om det är sådana djur som hittar på ett ögat eller det är sådana djur som hittar på ögat. Då har jag pratat om hur man känner igen ljus, kanske bara precis ute på huden först. Det finns många som har så liksom lite enkelt man kan känna igen ljus på huden. Det där är inte mycket till seende. Nu gör vi en kort sammanfattning av hur det går till att se bättre. Det är lättast att göra så här. Här känner vi igen ljus. Det hade varit bra att veta om det är mer ljus där eller det är mer ljus där. Hur löser vi det problemet? Vi gör så här. Vi gör bara en liten grop. Om det är mer ljus där så får vi mer ljus på den sidan och på den sidan är det mer skugga. Är det mer ljus där? Är det mer ljus här? Då. Har vi en slags nerver, enervering här under? Så vet vi nu om ljuset kommer därifrån eller därifrån. Så enkelt är det. Man tar en ljus platt. Man bara låter cellerna som är under här växa lite fortare än cellerna som är här. Och då får man en skål. Så börjar ögon. Och har man liksom börjat med det så kan man ju börja fundera, och då är det ju oftast cirkulärt. Man kan ju få bättre ögon, i synnerhet om det liksom ganska starkt ut. Man kan ju verkligen gå och göra en riktig boll, va? Och då verkligen var nu en ljuset kommer ifrån så kan vi börja veta varifrån det kommer. Till slut, det allra bästa är att göra en boll med bara en liten pinprick hål. Alltså bara ett litet från en knappnåls liksom där. Och så kommer in i ljus överallt. Så vet man precis varför ljuset kommer. Och man kan gå mot öster eller väster eller norr eller söder eller upp eller ner eller någonting. Eller på ett helt nytt sätt. Och det är inte särskilt mycket som krävs för att göra en boll så att säga. Var man haft en platta innan. Nu kommer vi till att gå ett snäpp häftigare, va? Problemet vi nu har fått, om man är ett sånt här djur. Och allt det här går ju lätt med darwinska principer. De som har lite större boll med lite mindre hål, de har kunnat reagera bättre på omvärlden. De har fått mer avkommor, då är det de egenskaper som har spritt sig. Sådär, va? Att få till slut ner till bara ett litet hål sådär, är ju också bekymmersamt. För det kommer ju inte in så mycket ljus. Det är kanske nere i havet, det är kanske om skymningen eller sånt där. Och det är ju väldigt begränsat hur många fotoner som kan komma in i det hålet. Vad kan man göra åt det? Jo, om där, de cellerna där, som är så att säga locket där. Om cellerna i mitten, för först måste det ju vara genomskinligt. Men om på något sätt de där i mitten kan bli lite med större täthet än runt omkring, så kan man börja få en lins och en brytningseffekt. Alltså man gör av en det här locket där, så börjar man göra en lins. För ni förstår att har man ett öga så och stoppar in en lins, ja, då kan man öppna upp, för vad linsen gör är att den tar alla strålar därifrån och så bryter de ner. Det gör ju en lins, den samlar ju ihop hela allt det, va? Så då kan man öppna upp ögat igen och istället för att ha det där att det genom det lilla hålet man visste var det kom ifrån, så kan man genom linsen bryta det ner. Så det går att göra så att man har först en platta, viker ihop den, gör en sån här bollöga och sen cellerna där börjar göra någonting linsliknande som då inte som hos glasögon. Linsen är precis lika hård där hela vägen. De flesta djur har linser som har så att säga ett brytningsindex i mitten och sen är det olika brytningsindex hela vägen, alltså en kontinuerlig lins som vi nog inte ens fysiskt klarar av att bygga. Och sen får man ett jävligt bra öga. Vi har väldigt bra ögon. Vi tar oerhört väl vara på fotonerna. Vi vet precis varifrån de kommer. Alltså,
få fotoner, men riktning och allting sånt där. Vi och många andra djur kan göra det jättebra. Och då är det så att säga de senare stadierna. Sen måste man också lyfta upp och öppna upp ögat igen och flytta ner linsen lagom avstånd. Förutom hos oss som är lite närsynta eller något sånt där, så är avståndet ner till botten och mellan linsen och så. Men problemet jag vill tala om är, okej, nu har kanske de hittat på att göra början till en öga, en sån här grop, och de har hittat ett gropöga och sånt. Men nu ska de hitta på en lins. Hur hittar man på en lins? Ja, det är ju inte så lätt som att bara låta cellerna undertillväxa lite mer än de ovanpå och göra sådär, va? Man behöver någonting som ändrar brytningsindex i celler. Och då behöver man alltså, vad vi har mest i celler, det är ju proteiner. Vi behöver slags proteiner. De måste ju släppa igenom ljus, men ändå ändra någon slags täthet. Globulära proteiner, alltså formade som en boll. Kan man få en stor täthet av globulära, så mindre täthet, så kan det fungera som en lins. Okej. Var har man bra globulära proteiner? Jo, somliga vattenlösliga enzym. Ni vet, enzym är sånt som fixar mycket i våra kroppar, som hjälper till att göra kemiska reaktioner. Jaha, så här borta är en organism som ska hitta på en lins. Och den hittar ett enzym som det börjar överproducera i några celler i mitten. Och sen mindre och mindre, och får den här linseffekten. Och när den börjar fungera så gör den det ännu mer och tydligare. Och de proteinerna kallar vi sen för kristalliner. Alla ögon med linser har kristalliner i sig. Och här kan det till exempel vara enzymet alkoholdehydrogenas. Det är mycket nyttigt enzym att ha. För att det hjälper en att bli av med giftet alkohol när man har den i kroppen. Men nu kommer min poäng här. Det är att, ja, här borta använder man alkoholdehydrogenas för att göra lins. Men här borta har man ställt sig för samma problem. Måste hitta på något slags linssystem. Ska nog vara överproduktion av ett globulärt protein. Då använder man istället laktatdehydrogenas. Ett helt annat ämne. Men med liknande strukturella egenskaper. Och det är egentligen det som var det andra exemplet jag ville ha. Alltså, vi ställer för samma problem. Och det här kan vara till vertebrater, alltså till oss, ryggar och djur. Det här kan vara till octopus, heter på svenska. Bläckfisk. Bläckfiskögon, va? De ska lösa sitt problem. Det är inte alls samma ögon vi har. Vi har uppfunnit dem helt oberoende av varandra. Den där med groparna kan vi ha gjort ganska så likt. Det är inte så konstigt. Sådär. Men när vi ska ha någon slags linsfunktion här eller här borta, så plockar man bland de kanske 20 000-tals proteiner som finns i cellen, så plockar man olika. Helt olika. Och gör lins på ett sätt där, så att kristallinerna där, som beskrivs av biokemister som kristalliner, ni hör precis liksom det som bildar kristaller, va? Det visar sig inte vara samma molekyler. Även om de så att säga utåt sett har vissa likhet. Utan helt olika molekyler som uppfinns och utnyttjas för sig. De har också väldigt bra ögon och de har bra ögon. Men de har använt det genom att göra samma sak på helt olika sätt. Och utnyttjandet av helt olika mekanismer. Så i evolutionen här har vi exempel på egentligen i samma berättelse om ögat. Att ta emot ljus använder vi grovt sett samma molekylära arsenal. Att bygga upp ögat, bryta ljuset, använder vi totalt olika ämnen. En slags lokal lösning här eller en lokal lösning där. Detta om problemet med att göra lika men att ha olika utgångspunkter. Vad är det för lärdomar att dra om det här? Alltså, har man ting som är lika så kan man jämföra dem.
Nu handlar det sista del av pratet om att jämföra ting. Och då talar vi först om en lite lätt problematisk, vi ska prata om två sätt när man jämför. Den första är reell men problematisk, och det är att vi kan prata om kvalitet. Det är väl skönt, det behöver jag inte bekymra mig om. När jag tittar, här kan man jämföra dig eller dig, eller dig eller dig, eller någonting annat. Och så kan man ställa frågan, ja, vad är det för kvalitet? Finns det kvalitetsskillnader och sånt? Något som jag inte berättade för er när jag började prata om Mendel och återupptäckarna. Det är det att, ja, men man kan inte göra som jag sa. Och inte nämna att Mendel var bäst. Det är sant att det här med mendelismen hade att göra med en lösning av konflikten mellan de här tre. Det är sant. Det är sant att det blir en väldigt bra historia om den här munken borta långt borta i ingenstans land som går under och tofflar i sin trädgård. Va? Det är sant. Men det som också behövs i sammanhanget är att hans skrift är något så förbannat bra. De föredrog sig, han hade hållit på i många år. Det är sant, han studerade bara ett material. Men han gjorde det djupt och i grunden och hade mycket stora sifferserier som var väldigt bra. Han hade tänkt igenom det, han hade en lugn och trygg terminologi. Han är ett lugnt och tryggt sätt att skriva. Det är nästan exakt detsamma som vi lär ut idag på grundkursen i genetik. Det är någonstans vi skriver två, när vi ska ha det stora A, skriver vi två stora A bredvid varandra och inte bara ett stort A och räknar med att det är dubbelt. Så är vi verkligen inte tydliga med det. Men annars kan man använda Mendels lilla skrift, för det var liksom två uppsatser som tog bredvid varandra, som en bok i grundläggande genetik, och det var vad alla gjorde. Mendel var väldigt bra. Och därför så passar han ju extraordinärt i den situationen, så att säga. När de har upptäckt på 1900-talet, man använde Mendels skrift och det var den man kom att, så att säga, referera tillbaka till. Och självklart är det ju så samma med ögon. Det finns de ögon hos djur som är bättre och sämre. Oftast beror ju detta på att, ja, man har ju inte bättre ögon än man är värd. Alltså lever man egentligen ständigt i dunkel och det inte finns ett tydligt hot ditåt eller hitåt eller ditåt, så kan det kanske vara bra att veta om det är dag eller natt, om man ska vara lite högre upp eller lite längre ner eller någonting sånt där. Men mycket mer behöver man inte, och då har man inte mycket mer. Så i den bemärkelsen finns det mer eller mindre bra ögon. Men sen har vi en hård sak i evolutionen, och vi hinner, ja, vika lite grann ut. En av de hårda tingen man måste förstå när man pratar om att göra evolution på Darwin-vis, det är ju att det blir förbannat oplanerat. Här är ett djur som har ett slags lokalt problem. Här är ett annat djur som har sitt lokala problem. Det här hittar kanske på en jättebra lösning. Det är bara det. Det kan inte den här ta emot. Om de är olika arter eller någonting sånt där, va? Så går det inte bara hopp, ta den lösningen dit. Det finns ganska många globulära protein. Så att, ja, det går att uppfinna en lins där, de blir ganska likbra. Och sådär. Det klassiska exemplet på den här överflyttningsproblemet, det är pandans tumme. Och det är helt och hållet stulet ifrån Gould, vad heter han? Stephen Jay. Stephen Jay Gould heter han. Stephen Jay Gould är en man som nu är avliden, professor på Harvard, paleontolog, också mycket intresserad av idéhistoria, skrivit utmärkt essäer. Många av hans böcker är översatta till svenska. Och ni kan läsa om pandans tumme. Det finns just en essäbok som finns i nästan alla bibliotek, stadsbibliotek och sådär, som heter pandans tumme. Och det är huvudessän där. Han berättar om pandor.
Pandor fyller ju, de flesta av er kanske till och med för unga att veta detta, men pandor blir ju en väldigt, väldigt, väldigt speciell djur i slutet av Vietnamkriget. När det gäller att lite grann få en slags ordning och reda på de internationella kontakterna, främst mellan Kina och USA. Och man kunde spela pingpong. Alltså bordtennis kunde svenskarna göra med Kina. Det var ett sätt att öppna upp efter kulturrevolutionen, att utbyta pingpongspelare. Heter man Bengtsson och kom till Kina i början på 80-talet så var man vansinnigt berömd. Dock var jag ingen särskilt bra pingpongspelare. Det andra alternativet var att man sände pandor till varandra. Det fanns ju flest pandor i Kina och det fanns några få och de hade svårt att träffas för att få barn. Så man, det var liksom de första nästan diplomatiska kontakterna mellan USA och Kina hade med pandor att göra. Och det är därför WWF har pandan som symbol. Det har en helt fascinerande idéhistoria med pandan där. Och Stephen Jay är och tittar på en panda och pandan gör som pandor gör. Den sitter och har det tråkigt i en bur och tycks trivas med det och sitter och äter bambu, för det är vad pandor äter. Och det gör den genom att dra av de här bambubladen och stoppa in i munnen. Och sitter och gör det väldigt, väldigt, väldigt långsamt. Och jag har varit för länge sedan i Canton Zoo. Och alla barnen skulle först gå och se på pandan, så hade de sett pandan. Sen var det så tråkigt så att de ville aldrig gå och titta på tigrar istället. Och liksom sprang bort fort därifrån. Men Stephen Jay står och tittar på och slås plötsligt av det fullkomligt orimliga. Att här sitter pandan och drar av bladen med sin tumme så här. Och pandan är ju en björn och björnar har inga tummar. Björnar har labbar. Det kan man se på alla amerikanska naturfilmer om grizzlybjörnar som slår laxar ur älvar uppe i Alaska och sånt där, va. En stor blaffig sån här grej. Och här sitter pandorna och äter bambu med sin tumme. Och Stephen Jay han vet var han ska gå och slå. Det fanns stocka läroböcker om hur man dissekerar pandor. Och kollar ut vad det är för någonting. Så ja, pandan har en tumme men som inte är en tumme. Pandan har en utväxt härifrån. Som är en slags skinnflik som är förstärkt. Och det är den som är pandans tumme. Alltså de fem där, den har den inne i labben. Men den har liksom en extra grej där utanför. Och så använder han det som en illustration av... Normalt äter inte björnar bara bambu. Men det fanns några björnar som var någonstans där det bara fanns bambu. Och det går att äta bara bambu om man har tillräckligt mycket tarmar att liksom ta hand om allt sammans och göra någonting av det. Och sånt där. Så att kan man dra av bambublad så kan man sitta där i lugn och ro och äta bambu. Men då måste man kunna dra av och få det. Och då är det då de som är bra på att dra av, de får fler barn och då blir det vanligare. Och på något sätt, för de hade en slags knöl där i alla fall, va. De som hade större knöl än andra, de fick mer barn, de åt mer bambu. Det blev alltså selektion för att öka den här. Och nu har de en ganska tydlig liten tumme på det sättet. Men det är ju samtidigt bedrövligt. För här är primaterna som är vi. Och vi har jättebra, är det någonting vi ska vara berömda för så är det våra tummar. Som är ju perfekta att göra både det ena och äta chopsticks med och allting, va? Så vi kan göra med våra tummar. Och så sitter de här pandabjörnarna här och har ett mycket tydligt strukturellt problem som är snyggt och prydligt löst och de kan inte importera det. Men jag tror det kommer från Jacob, François Jacob, fransmannen, som säger det. Alltså detta är motsättning mellan, hade varit ett stort företag, typ Tetra Pak i Lund, man hittar på en ny maskin, så visar det sig att vi behöver en speciell pump för något alldeles speciellt ändamål. Ja, då ringer man till ett arkiv och säger, vi behöver en pump med ungefär dom och dom. Har vi inte uppfunnit det någon gång eller har vi inte någonting av den typen som skulle kunna stoppa in? Alltså kan de gå in och slå det? Det kallas grand design. Så då har man det i företaget, i det om alla sådana här saker. Och Jacob säger, nej, evolutionen är inte grand design. Evolutionen är tinkering in the bicycle shed. Nu sa jag det på engelska, för det är där jag kan citatet. Han sa det nog på franska ursprungligen. Men nu, tinkering in the bicycle shed heter på franska. Alltså,
Man går in i sitt cykelskjul och så får man hitta den lösningen och de prylarna man har där. Bättre än så kan det inte bli eller sämre än så. Alltså, men man får bara göra den lokala lösningen. Har man ingen tumme och man behöver en, så kan visserligen de här ha haft det. Men man får gå in och när man tar den här knön. Vi skulle kanske kunna utveckla en liten extra tumme där. Om vi skulle behöva. Ja, så får man ta den och utveckla den. Så vad Darwin gör är ju att han ändrar vår syn på naturen från Linné. För Linné var ju naturen perfekt. Det var ju en avbild, en slags spegling av Guds skapande kreativa energi för att göra saker och ting välplanerat. För Darwin så är det ju tvärtom så att allt är misslyckat. Allting kunde bli bättre. Vi ser bara bedrövelser här och där. Ska jag inte låtsas att jag undervisar i evolution, så jag brukar fråga mina studenter hur många som har ont i ryggen. De är oftast vid 20 års ålder. Nästan alla har haft ont i ryggen. Det visar hur dåligt konstruerade vi är, va? Alltså det krävs väl ett par hundratusen, kanske miljoner år för att vi ska äntligen kan få ordning och reda på det. Och föda barn så det inte gör för ont. Och liksom, allt det här. Man har gjort en slags lösning. Vi står upp och sådär, va. Men vi har inte klarat av att få alla detaljerna på rätt plats än. Det är mycket jobb som behövs där till. Många generationers selektion ska behövas där och så. Så att det är inte så bra i naturen. Och i synnerhet irriterande är det ibland när somliga är jättemycket bättre än andra. Nu vet jag pratar om kvalitet, va. Så är det. Det är så att somligt är jättemycket bättre än annat. Så blir det när man har de lokala lösningarna under darwinismen. Nu har vi så lite mycket kvar. Vi pratar om att jämföra. Och jag sa att nu har vi jämfört om kvalitet. Och det är problematiskt. Det är ofta väldigt tråkigt i kreativa sammanhang att vara tvungen att säga att det är mycket bättre än vad det är. Men det finns en sak till som händer när man har lika ting. Och det är ju att man kan börja generalisera och abstrahera och fundera över, ja, vad är det som gör de här lika? Ni kommer ihåg att jag drog den här berättelsen, började med det där, och så gjorde vi så, och så fick vi ihop det till det där, och sen satte vi en lins där, och så sjönk den ner lite grann. Allt det där har jag tagit från en god vän och kollega som heter Dan Nilsson i Lund, som tillsammans med en gammal student för mig som heter Susanne Pelger skrev en mycket bra och mycket berömd uppsats om ögats utveckling. Och visade just på den här logiken, hur man i många olika små steg kan bygga upp ett öga, så försöker man fundera ut hur lång tid det skulle kunna tänkas ta. Han kunde ju inte gjort det om han bara hade haft ett öga. Sånt teoretiserande går bara att göra om man har många olika exempel på ögonutveckling som har hamnat i olika stadier och sånt där. Det är ju det som möjligheten. Det är ju den kreativa möjligheten när man har likheter. Att kunna abstrahera och generalisera och hitta trender och mönster. Jag tror det en gång blev klart i det här med ögonutvecklingen att det jag började liksom dolt tala om som teoretiserande, det är ju just resultatet av att vi har så många olika exempel på det som gör att vi kan se likheter i den strukturella utvecklingen, även om de molekylära detaljerna är olika. Finns det slags motsvarande lärdom att dra ifrån Mendel och hans återupptäckare? Ja, det finns det. Så vitt jag vet, ingen särskilt diskuterat det och kommenterat det. Men vad som händer skulle jag vilja säga, det är att när de tre gör sina grejer och plötsligt man hittar det här att oj, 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 så kan det uppföra sig i naturen och sånt. Och sen har vi Mendels väldigt bra uppsats där bak och börjar ha tillbaks till det, va. Så plötsligt så är det inte detaljerna i deras ärtor eller lutrium eller vad än det är för någonting där de gör sina studier, utan det är grundprinciperna. Man kan säga att
Mendels resultat blir mer mendelistiska. Och överhuvudtaget detta uppkomsten av ordet mendelism som ett teoribegrepp. Det kommer sig av att han gör en bra teoretisk skrift och sen exemplifieras den av de här andra. Och då så på något sätt kan man verkligen göra en abstrakt teori av mendelismen. Jag ska bara avsluta genom att visa er hur det alltså faktiskt ser ut i praktiken. A.C. Punnett's lilla bok Mendelismen. Alltså fundera över hur det kan komma sig. Vi pratar inte om renoirismen eller någonting sånt där. Men alltså, hur kan det komma sig? Inte einsteinismen heller. Hur kommer det sig? Det här är alltså abstraherat när Mendels resultat skär sig mot återupptäckarna och sen väldigt snabbt några andra. Alltså den här skriver, den är populariserande skrift av redan andra skrifter om Mendels upptäckter. Och den skrev Punnett i februari 1907. Det är alltså knappt 7 år sedan återupptäckten. Och den är översatt 1911 av Robert Larsson i Lund. Och Nilsson Ehle, som då med tiden blev Sverige och Nordens första professor i ärftlighetsforskning, skriver ett företal till den. Så jag vill säga att just det här exempel med Mendel och efterträdarna, det ökade på känslan av att det är verkligen en helt nytt teoretiserande som är fött. Vi har fått en ny vetenskap. Annars är det lite konstigt att det går så väldigt snabbt från några upptäckter av någonting till att oj, nu har vi ny vetenskap, nu ska vi ha nya professurer och allting sånt där. Jag tror att det ska ses i mönstret av de här återupptäckarna och deras speglande bakåt i tiden och behovet och möjligheten den leder till att abstrahera, göra mer generell teori. Och då är jag klar. Det var jättekul. Tack så mycket.